Tjena, hej allesammans, Spinks här och välkomna tillbaka till en ny video. Idag kör vi lite med LSP Fair och vi kör äntligen med en svensk polisbil. Kör med V70, jo det är V70 jag snackar om. Och med svensk uniform då, med sån här polishatt typ. Fast det är inte riktigt sån där polishatt som de har i Sverige ute, men den liknar väl, den är väldigt, en väldigt bra version av den om man ska säga. Det är en typ den enda och ändå typ den bästa som finns där ute. Så man ser inte nej till den helt enkelt. Helt otroligt. Och länken hittar ni i beskrivningen. Så det får ni gå och kolla på. Vi har fått ett larm av en officer shoot. Jag vet inte vad snackar jag om. En skottlossning. Där är poliserna, okej. Så vi, jag tror vi får gå efter han. Där är någon som springer. Så vi springer, vi står på West Bushy Beach. Och han ramlar precis, vilket klant det. Vilket klant det. Vilket klant. Va? Han snubblar igen. Gud vad han är klantig. Ner på marken. Ska vi se, arresterar han. För jag antar det var han som har skjutit på den här polismannen där bort, som ligger där borta i polisbilen. Jag har inget mod för att söka igenom bilarna. Som jag kanske borde göra. Jag har inte det. Så jag kan inte kolla om han har vapen eller någonting på sig. Men han springer iväg från platsen. Plus att polisen är borta. Jag hade tänkt åka tillbaka till honom och göra något med honom, men det verkar som det blir något av det. Det verkar som vår bil lite fast. Nej, nu kommer han. Okej. Han satt fast där i stängslet, jag har ingen aning. Se. Tuta på det. Det kommer inte gå bra i framtiden. Så där, ja. Tuta lite mer. Okej, perfekt. Och sådär. Then we have it. Yep, mannen blir upphämtad och polismannen tar honom till häktet. Och, oh my god, hello. Och, jag visste det skulle komma, jag visste det. Jag såg den slummen spannas in. Såg larmet. Terrorist activity. Of course så kommer den gå på mig. Of course. Jag är typ det enda objektet där som finns i närheten. Alltså gud, det är självklarhet alltså. Ja. Vad ska man göra åt grejen? Vad ska man åt grejen? Vad snackar jag om för arabiska språket? Vi ska se om vi kan få tillbaka vår gubbe. Så. Och där. Så. Okej, men det var ju kul. Men vi är back on track i alla fall. Vi är i tjänst igen. Och vi är. Vi befinner oss just nu på Rockford Hills. Som det kan nog. Ja, vad gör du då? Alltså, det är rött. Ursäkta mig, men det är rött. Det är fan grönt för mig. Så. Sluta gå på rött. Inte okej, tycker jag. Men det verkar vara en vanlig. Ja, det är rätt. Det verkar vara en vanlig dag för oss på Los Santos. Los Santos. Mhm. Där knuffar de in i världen. I alla fall. Jag har inte varit någon uppdatering på video här på ett bra tag. Och jag vet, det brukar vara några uppehållsveckor här. Då och då. Vilket jag. Ja, vad ska vi säga. Men alltså, oftast har jag inget skäl för det. Men jag har egentligen några skäl just nu. För det första så har jag egentligen bara varit jättesjuk. Och egentligen inte orkat. Possible home invasion. What? Go already talking to the officer at this. Bra English, I say. I like that English. Go already talking to the officer at the scene. Yes, I will do. Jag var förkyld och sen blev mitt social club-konto hackad. Men
Jag lyckades få tillbaka det efter en hel natt, så det är inga problem. Men kontot är tillbaka och we are back on track helt enkelt. Och jag har fortfarande alltså pitta lite förkyld, men alltså det är knappt, man märker knappt av det. Vet, jag ville inte spela in eftersom vet, när man är lite förkyld så sitter man och sniffar upp sitt snor hela tiden. Tycker inte det är så trevligt, för att vara helt ärlig. Roger. Man är spock, talk on the, to the officer. Ja, okej. Tja, hur läget? Är det bra eller? Ja, tja. Hello, 06 Lincoln 08, okej. Okay. What happens to you in this house? There are four people in the house. They are unlikely to be armed. Thank you for the information. Tack för informationen. Roger that. Wow. De kom ut. Där blir någon påkörd. Det var nog rätt åt dig. Jag undrar om inte den här oh shit. Okej, okay, de här åker iväg. De här åker iväg. Vi åker efter dem så får vi se att den här polismannen tar. Att den här polismannen tar hand om de här två. Vi får se om vi kan komma förbi här. Vi får se. De springer för fot. De verkar krocka. De krockade precis här utanför. Gud, vilka stolpskott. Vem ska vi gå efter? Vi tar han som har kommit längst bort. Vi får se här. Upp med händerna. Ner på knä. Jag säger ju ingenting liksom. Bara sitter och mumlar. Mummelpettpelle liksom. Alltså gud vad alla snubblar nu för tiden. Du med. Ner på marken. Jag måste bara restera här snabbt. Bra, okej, vi har en polis. Vi har en polis efter honom. Okej. Jag tror vi har alla fyra i... Vi har omhändertagit alla fyra. Och de där två männen där lyckades arrestera en. Eller ja, fick ner han på marken så han låg still i alla fall. Och den andra tog den polismannen som var på plats. Så jag hoppas han tog också den andra gärningsmannen där. Jag arresterade en snubbe och så hade vi en polis som hjälpte till här borta då. Så det verkar vara... helt lugnt, även om jag råkar köra på han. Men whatever. Det var hans straff. Han behöver inte sitta i fängelset nu då. Säger vi. Ska vi se. Okej, det är ingenting kvar där. Vad är du då, ditt stolpskott? Vi ska se om vi kan få bort den här polisbilen ur vägen. För han står ju verkligen i vägen. Han står verkligen mitt i vägen. Det verkar så vi måste kalla en... inte en sån. Sån. Nej, jag behöver inte. Nej, jag fick ändå. Så vi kallar efter en tow truck. Eftersom det behövs nog. Jag har fått ens igång bilen, så det är ingen fara. Folk får bara köra om. Runt bilen då, antar jag. Oh, shit, försöker akta mig här. Okej, bra. Polisbilen blev upphämtad. Och vi kan fortsätta i tjänst, jag tänker. Alltså, någonting med GTA 5, eller i alla fall Elspire Fair, det är ett så jävla pussel att få ihop och liksom fungera med varandra. Liksom, okej, okay, nu börjar det komma till det här stadiet som Rockstar har, okej, okay, inte tröttnat, men liksom de har slutat uppdatera GTA 5. Vilket är relativt skönt. Och antagligen rätt dåligt för dem som väldigt hardcore gamers. Jag vet inte, hardcore GTA 5-spelare. Men alltså jag är inte riktigt sån, om jag ska vara helt ärlig. Utan jag spelar liksom Elspire Fair någon gång i veckan. Om inte liksom mer än det. Jag kanske spelar varannan dag i snitt liksom. Men att inte uppdateras betyder att jag
jag slipper uppdatera mina skript hela tiden och eller sprida färg egentligen. Det är bara när det kommer upp en ny uppdatering på själva skripten eller själva moddet som jag behöver uppdatera det. Och det är liksom, det händer inte så ofta. Och förut så installerade, eller så uppdaterade Rockstar GTA 5 rätt ofta ändå. Så liksom, det var rätt ofta, för jag spelar ju inte så ofta. Och det blir jobbigt i längden, eftersom för varje inspelning så ska man, då ska man sitta och ominstallera spelet. Och det är lite tråkigt sådär, men ja, man får ju ta det helt enkelt. Men nu har det kommit till det här startet som de har slutat uppdatera det så ofta. Jag tror inte de har lagt upp en uppdatering nu på 3 veckor kanske, om inte mer. För det jag tror det var senast den, vad var det? Inte All hjärtans dag, utan vad fan, en holiday. Var verkligen All hjärtans dag den senaste uppdateringen? Det kan ha varit en till uppdatering efter All hjärtans dag uppdateringen. Men liksom mer än det så är det liksom ingenting. För de har ju andra spel. De utvecklar ju på sina framtidsspel som de ska göra liksom. Men ja, vad ska man göra liksom? I alla fall, jag bryr mig egentligen inte. För det livet blir bara enklare för mig. Men det är väl tråkigt för andra, tror jag. I have no idea. Men att till exempel nu som idag, jag har inte gjort någonting med ett spel. Det fungerade tillbaka, för jag har inte spelat LSP färdigt nu på typ 2 veckor. Så det fungerade för 2 veckor sedan. Men nu när jag skulle spela idag, eller ja, igår blev det väl, för det är natt nu. För jag är en jävla expert, eller ett proffs på att gå lägga mig så extremt sent. Och sen vakna extremt sent också. Vilket gör att det blir ett rent helvete på måndag när man ska upp till skolan. Men ja, man får ju ta det helt enkelt, för man är ju dum i huvudet. För det är verkligen dumt att inte gå lägga sig i tid, tycker jag. Men what to do liksom. Terrorist activity, det vill jag inte vara med på. Nej. Jag har tyvärr fått nog av terrorist activity, alltså. Tack så mycket för det där. Jag tror jag måste ta bort det där terrorist activity och typ aktivera det bara när jag kör SWAT. Mina SWAT-avsnitt som jag bara gjort en gång. Men jag ska försöka lite oftare. Även om det inte blivit det. För jag har ju sådana svenska pads också som är jättekola. Men som sagt, så vad var det jag sa? Jag kommer alltid så off topic när jag sitter och pratar. Jag vet inte vad jag pratar om egentligen. Större del av tiden så babblar jag bara. Jag är som en liten radio helt enkelt. Radio P3. Ja, just det. Eftersom jag spelade för typ 3 veckor sedan. Det fungerat bra. Men sen när jag skulle spela igår så fungerade det inte. Och jag bara, vad är det för problem? Så då måste man ju gå in och kolla liksom. Okej, måste man kolla i loggarna. Vad är det som gör att det här inte fungerar? Och ett enda litet skript kan göra så att ingenting fungerar alls. Driver under influence, den vill jag ta. Impairing substances for the test include for alcohol and drugs. Students are reporting a possibly impaired driver. Check for Okej, jag vet inte vad det betyder, men här, English 101 for you, liksom. Förlåt för det här. I alla fall. Och så ska det inte fungera. Och det här skriptet liksom, när jag tog bort det skriptet så fungerade allting jättebra. Jag var tvungen att uppdatera lite andra skript. Men alltså det fungerade jättebra efter det. Okej. Han kör väldigt, väldigt, väldigt vingligt. Wow, han kör jättevingligt. Vi ska se. Vi kan få stopp på honom. Verkar som Okej, han verkar åka till sidan. Och så vi kan få in honom här. Ja, eller där. Det är lugnt. Det är okej, det kan jag också göra. Helt okej. Jag får ställa oss här på sidorna. Det var ju mer att han skulle åka in här och jag åkte in. Men han åkte rakt in i staketet såklart. Men ja. Yo, what's up? Have you... Nej, nu är det. Gida. Nej, men jag vill inte söka igen. Exemplar, regular, recall of slice and suspender. Okej, har du druckit idag, sir?
Why don't you breathalyze me? Ja, men visst, det kan jag göra. Om jag kommer ihåg vad jag gjorde. Så. Breathalyzer. Ja, vi gör både Dragalyzer också såklart. Okej, okay. Wow, okej. Okay. Så han får inte köra. Jag ska bara fråga han innan vi hoppar ur bilen. No, okej. Okay. Men han kommer tillbaka. Han har druckit, alltså det är mer än en promille, vilket är sjukt mycket. För vi kollade igenom det där för ett tag sedan. Och i Sverige var gränsen jättelite. Typ såhär 0,2 eller var det 0,10 kanske bara. Ja, jag kommer inte ihåg vad det var. Don't quote me on that liksom, men det var i alla fall såhär något larvigt litet. Vilket är bra, men ja. I alla fall vi har han åker dit för rattfylleri helt enkelt. Och vad de gör med honom i häktet, det avgör väl dem. Men jag tror att han kommer få sitta i en fyllecell och antagligen få sitt körkort indraget. För ja, jag tänker inte kolla honom mer på plats. Han hade också något med hans, ska vi se vad vi hade för något. Vi går in på brief. Nej, vänta, jag är dum i huvudet. På riktigt. Okej, nu tror jag varit så dum att jag har gjort det på något fel sätt här nu. Vänta. Men jag vet inte, att jag har spelat in på window när jag ska spela in fullscreen, vilket gör att det blir lite jobbigt, men i alla fall. Mission... Nej, det var inte det. Mission notifications här. Så han... Jag har inte fått upp det, men det var något med bilen i alla fall. Som man inte kan hitta nu. Men vi tar hit en polissnubbe. Eller någon, en transporter som är till häktet. Han hade något problem med sitt körkort också. Men jag tror han kommer ändå få in det i draget då. Det spelar egentligen ingen större roll. Och eftersom han har... Eftersom jag frågade om jag försöker gärna hans bil och sa verkligen nej direkt, så misstänker jag att han kan ha något i bilen. Det blir bara ett plus om vi hittar någonting. Och vi hittar pistol! Okej. Okay. Så vi ger det till den här kvinnan här då. Så ska de få mig ta med det in i... in till bevis... grejer, fan vet jag, när han sätts dit i domstol då. Gud, här sitter jag och försöker lösa sova det. Men vi hittar en tow truck som kan komma hit och den spanas rätt över gatan här. Men det verkar inte vara så större problem här. Så den blockerar i alla fall inte någon väg här. Så vi kan bara lämna platsen antar jag. Eller antar jag, vi kommer bara lämna platsen. Och gärningsmannen har då lämnat, blivit upphämtad då. Och ska vi fortsätta i tjänst. Vi ska bara laga vår bil för den är lite broken. Oh, LSPD has crashed. Vilket var rätt bra timing eftersom jag hade tänkt och jag har faktiskt tänkt precis nu att avsluta avsnittet. Och med det så vill jag tacka så extremt mycket för att ni kollade på den här videon. Och ni får absolut inte glömma att gilla, kommentera och prenumerera den här videon. Så hörs vi absolut i nästa video. Ha det bra, hejdå!